Idag så är det dags för mig att göra mina nyårslöften. Och som varje år så kommer jag då att kolla vilka nyårslöften från förra året som jag höll och som jag inte höll. Och så de som jag inte höll kanske jag vill dra med mig till 2021. Eller så vill jag inte göra det beroende på vad de var för någonting. Om jag tycker att de är korkade eller vad som helst. Och så kan man ge sig själv en klapp på axeln för de man faktiskt har åstadkommit. Oftast brukar jag åstadkommit åtminstone en. Så att något har jag säkert åstadkommit. Men ja, innan vi sätter igång med den här videon så får du inte glömma att gilla den här videon. Och prenumerera på kanalen så sätter vi igång. Och ja, vi har då här boken där jag har skrivit mina nyårslöften. Det enda jag har gjort är att jag har letat upp vilken sida nyårslöften var på. För att jag skriver ju alltid den här boken. Så att jag har inte kollat på dem. Men vi ska då gå igenom nyårslöfte 2020. Den första är platt mage. Vilket inte hände. Not so much. Den är inte platt för 5 öre. Men det är inte något som jag tänker ta med mig till 2021. Det är liksom framförallt också som att jag är i liksom anorexia recovery så är det absolut inte aktuellt för 5 öre just nu. Sen också, alltså såhär, ja som sagt det är inte aktuellt för 5 öre. Och har inte varit aktuellt på ett bra tag. Så att, ja, nej. Så blev det inte. Men. Sen har vi blivig och beror på vad man räknar som vig. Jag är ju mycket vigare än vad jag var när jag gjorde mina nyårslöften, så jag skulle säga att jag har klarat av den faktiskt. För jag är hyfsat vig. Jag stretchar ju i princip varje dag. Så att jag är hyfsat vig. Nästa är hitta kärleken. Not so much. Nej. Man trodde ju där ett tag med förra crush. Man tänkte yes, vi två, vi menade för varandra. Det var vi inte. Det var vi inte. Så att, är det något som jag, fast jag vill heller inte. Alltså jag känner så här att innan jag kan träffa någon så måste jag bli frisk. Dels måste jag bli frisk från min anorexia, men sen så måste jag också, som jag pratade om i min förra video, att jag håller på att hitta mig själv. Och jag tror verkligen att för att jag ska kunna hitta någon och att vi ska bli lyckliga tillsammans så måste jag verkligen fokusera på mig själv ett tag. Och jag kanske hittar några tjejkompisar som, och vi kanske hittar på jättemycket skoj, eller skoj, men jättemycket roliga grejer i 2021. Och de, alltså jag vill inte säga att de gör mig hel, men de kanske hjälper mig liksom. Och då när jag faktiskt då känner att men livet är nice, jag har hittat mig själv och också känner att jag trivs att vara ensam liksom. För att det är ju något som jag har problem med. Att inte riktigt trivas och vara ensam. Men om jag då skulle trivas och vara ensam. Jag kanske har några tjejkompisar att hänga med. Jag vill gärna inte vara helt ensam och vänlös och allt sånt. Men som sagt, jag kanske har några kompisar. Vi hittar på en massa grejer. Hittar mig själv. Och lever liksom livet och tycker att det är nice att vara singel. Då tror jag att det är rätt tid att hitta någon. För att det är då som jag verkligen är så här, men nu är jag mig själv och jag trivs i mitt eget sällskap. Liksom, så att jag skulle nog inte dra med mig den till 2021 faktiskt. Sen har vi meditera 10 minuter varje dag och det gör jag. Jag höll på ett tag, sen slutade jag, men nu håller jag på igen. Varje morgon gör jag en chakra healing chakra meditation 10 minuter för att det ska liksom, eller cleansing chakras, alltså det ska så öppna upp ens chakras och de ska renas för dagen och det är så härligt och jättenice. Jag skulle dock vilja ha så här stenar. Jag har ju 2 stycken kristaller eller stenar och det är rosenkvarts och en jag inte kommer ihåg vad den heter.
Men jag skulle vilja ha ett sånt här kit med alla så här chakras, för då chakrastenarna, för att då kan man så här ligga ner och så lägger man en här uppe, sen är det en vid tredje ögat, sen är det en vid halsen, bröstet eller så här hjärtat och så där, så vidare ner till ryggen. Och det skulle liksom förgylla det här liksom. Och det, jag tror ju på änglar och kristaller och allt sånt där. Så att det skulle ju hjälpa att så här riktigt öppna chakras. Så att, ja. Men ja, jag har klarat av den. Sen nästa är inte ge upp träningen. Och det har jag inte gjort. Det pratade jag om i förra videon. Att jag hade fan att mitt löfte var bara ge inte upp. Men det var ge inte upp träningen. Och det har jag verkligen inte gjort. Alltså, och det var inte bara, eller ja, det är inte bara så här, ge inte upp träningen som i liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Men alltså så här, det är också, jag vet inte vart jag vill komma med det här. Ge inte upp träningen, jag ville inte, jag var rädd för att jag skulle sluta träna och så. Och det har jag inte gjort. Och tack vare att jag aldrig fortsatte, eller aldrig slutade utan hela tiden fortsatte, så har jag nu hittat ett sätt som jag verkligen trivs att träna och det funkar. Jag tränar på ett sätt som är bra för mig istället för att jag bara bryter ner kroppen, så bygger jag faktiskt upp kroppen. Jag börjar bli stark och må väldigt bra, eller väldigt bra, nu ska jag ta i. Men börjar må bättre och sådär. Och, så att ja, det har jag verkligen gjort. Sen också, nå mina fitnessmål. Jag vet inte ens vad mina fitnessmål var, så att den där, nej. Klättra klättervägg, och det har ju inte blivit av, delvis är det för corona. För att då är det så här, vågar jag åka till en liksom klättervägg, främmande människor och liksom, nej, skippa den. Så att den har inte blivit av. Sen, men den tror jag dock att jag kan ta med mig till 2021 faktiskt. För att det är något jag väldigt gärna vill göra. Sen så har vi kampa och... Alltså grejen är så här, det har varit dels väldigt turbulent över, alltså så här, det har varit väldigt turbulent för mig hela det här året. Och sen också så har det varit så här, vilka ska jag kampa med, lite så. Det är så här, jag vill inte kampa med min familj, för att så här, det räcker med att bo med dem. No offense, men liksom det räcker med att bo med dem, tror jag. Men sen så har jag också problem med liksom så här, vilka kompisar liksom, jag har inte så mycket kompisar, så här, vilka ska jag ta liksom, vilka skulle ens vilja. Det är så här, ja. Så att det har ju inte heller blivit av, och det tänker jag ju att jag vill ta med till. Fast nej, jag ska inte ta med det till 2021. Jag vill inte det. Utan det får bli som det blir med den liksom. Alltså så här, om jag någon gång vill kampa, så är det klart att jag kan kampa, men jag känner ingen... Då kände jag så här att jag tyckte det skulle verka så mysigt att jag verkligen ville göra det. Men nu känner jag så här att jag visste det hade varit mysigt, men jag känner att inget måste just nu. Och den sista är bli mer miljövänlig. Och ja och nej. Alltså jag har köpt mer... Jag har köpt mer typ second hand och sådär. Men jag skulle inte säga att jag lyckas, det har jag inte. Vilket jag tycker är väldigt synd faktiskt. Alltså jag vill väldigt gärna bli miljövänlig, men sen så, alltså jag är inte perfekt. Inte alls. Utan jag vill gärna, men sen blir det där att man är så bekväm med att, ja men det finns där liksom, då köper jag nytt. Men jag tänker ta med den också till 2021, för jag tycker faktiskt att det är jätteviktigt att man är miljövänlig, och jag försöker köpa saker second hand liksom. Sen så har jag prioriterat rummet väldigt mycket och varit så här, ja men nu vill jag faktiskt fixa det, och då vill jag få mitt drömrum, och det står jag för liksom, att ja, det gör jag, och då köper jag mycket nytt. Men jag har dock hoppat mycket mindre spontanköp istället. Det är så här, annars kunde jag köpa saker stup i kvarten. Nu har jag inte gjort det, utan det enda som har gjorts, det har varit i rummet. Och jag tänker verkligen att nästa år, går det att köpas begagnat, så ska det köpas begagnat eller inte, eller liksom ärva eller inte alls liksom. Utan det är så här, jag vill färdigställa rummet först. Eller jag liksom så här, jag vill färdigställa rummet, och där kan jag köpa lite vad som helst. Men sen så vill jag försöka köpa
så mycket som möjligt begagnat om det ska köpas. Liksom, det kan ju troligtvis bli så att jag måste köpa nya kläder liksom, när jag, nu när jag är i behandling och min kropp är på väg att stabilisera sig. Det är liksom, det är inte säkert att jag är den storlek jag är nu, utan jag kan gå upp en storlek och så, eller så är jag på samma liksom. Det beror alldeles på person till person. Och behöver jag då köpa liksom en ny garderob, ja men då skulle jag fokusera på att verkligen kolla på antingen liksom märken som är bra producerade och som också helst är producerade i Sverige. Eller då kolla troligtvis på typ Sellpy eller någonting där jag handlar förut liksom, så att jag skulle nog kolla där då och sådär. Men som sagt, rummet prioriterar jag, annars så kommer jag försöka göra så mycket miljövänligt som möjligt. Jag tänkte att jag ska köpa såna här bomullspads, finns det ju att köpa som är så här, det är ju då inte en bomullspad utan den är återanvändningsbar. Och en sån tänkte jag köpa, eller jag tänkte om jag skulle köpa 3 stycken såna. Nu kanske ni tänker, vad ska du med 3 till? Men jag tänker man kan ha en som man kanske använder till nagellack remover. Sen har man en som man tar bort smink med. Och så har man en, för jag har en sån här toner som jag tar på. Så att då har jag en till toner, en till att ta bort smink, en till naglarna. Och då liksom köper man en och återanvänder den ett bra tag. Jag vet inte hur länge man kan använda dem innan man måste byta dem. Men det blir också mer ekonomiskt. Så att det tänker jag verkligen göra. Så att ja, men den ska vi då ta med till 2021. För nu ska vi skriva här nyårslöfte 2021. Och jag tänker ju att vi börjar då med klätta klättervägg. Och sen så skriver du bli mer miljövänlig. Så det var ju de då som jag tar med mig från 2020. De som inte blev av som jag sen tar med mig. Och sen då är det då dags för de andra löftena som jag då inte har kommit på än. Jag får tänka en liten stund vad jag faktiskt vill skriva ner, så får jag återkomma. A little longer than a few minutes later. Men en som är lite självklar, alltså det är ju så här, bli frisk från min anorexia. Det är verkligen så här, eller så här, det kan ta hur många år som helst innan man blir liksom helt frisk. Men det är också skillnad på helt, eller liksom så här, sjuk och liksom frisk, men det är också skillnad. Alltså, så här, vad är det jag försöker komma till? Jo, jag menar ju att jag kanske inte är helt frisk så att liksom, jag kallar min ätstörning för Allison, så jag kommer referera till den som Allison. Men det är kanske inte så att Allison är helt borta, hon har flyttat ut. Men hon kanske inte, jag brukar förklara min hjärna som en debatt och att jag har olika partier här. Så att hon kanske inte sitter i riksdagen längre, utan hon kanske bara är ett litet mesparti liksom. Och för det är ju fortfarande mer frisk liksom. Alltså det är så jag tänker, att jag kanske fortfarande är lite sjuk. Inte, alltså jag kanske inte är 100% frisk, men i alla fall friskare. Förstår ni? Jag tror ni fattar för länge sedan. Ja, men bli frisk eller friskare liksom, ja. Så det tänker jag verkligen försöka med. Sen så också, alltså jag tänker att jag ska prioritera mig själv. Det tycker jag att jag är jättedålig på. Jag tänker oftast på vad alla andra vill och vad jag borde göra och inte liksom vad jag vill göra, vad jag behöver göra. Utan, ja, det är väldigt mycket sånt. Och därför så tänker jag att i år så ska jag prioritera mig själv. Och jag ska kunna liksom, ja men ta det lugnt och känna det att, ja, göra det jag vill helt enkelt. Att, ja men är det någon som frågar så här, ska vi hitta på någonting och jag inte vill, då ska inte jag säga ja för att den personen vill, då ska jag säga nej, det vill jag inte. Och sådär, och är det någonting som är fel så ska jag säga nej liksom, och säga liksom att det här är fel. Och så, och verkligen också så här, ja men inte heller tänka på att, jag tänker också så här att inte bli frisk för någon annans skull. Att det är så här, ja men mamma vill att jag ska bli frisk. Utan det ska vara, jag prioriterar mig själv, jag vill bli frisk liksom så. Så att ja, jag tänker verkligen att jag ska fokusera på att prioritera mig själv. Sen så vill jag ju, det här kan vara ett lite kul nyårslöfte. Jag vill ju lära mig schack.
Det kan ju vara ett nyårslöfte. Att så här, när jag sitter här nu om ett år. Det är 2021, ska snart bli 2022. Då kanske jag är pro på schack. Så att det tycker jag, lära mig schack. Det var något mer jag tänkte på. Jo, och det är att jag tänker ju att jag ska köpa... Jag skulle bli så miljövänlig och inte köpa så mycket. Men jag tänker antingen så ska jag köpa eller önska mig när jag fyller år. Någon Tradera, vilken som än kom först. Ett riktigt kit för att göra gelénaglar. För jag, alltså när jag ser Miss Isabel göra sina naglar, det kliar i mina fingrar. Jag vill sätta mig där och göra det. För när jag gjorde gelénaglar när jag gick i sexan så var det billigt skräp och det blev inget bra. Men jag vill verkligen lära mig. Så jag ska skriva lära mig gelénaglar. Och vill ni då att jag ska göra sådana videos, alltså när jag försöker med gelénaglar. Alltså som sagt, jag måste fixa grejer först, det har jag inte. Utan ja, jag får fixa det helt enkelt. Men när jag väl har grejer, vill ni då att jag ska göra videos om det så får ni jättegärna kommentera det här nedan. Jag har ju nu verkligen i min bullet journal så jag kommer skriva ner varendaste video i det. Som är genomförbar. Är det något som typ spelar under det glaset? Det kommer aldrig hända, det kommer jag inte ens skriva ner. Ja, lära mig gelénaglar. Vad är det mer som jag vill? Har jag någon mer löften? Oh. Sova minst en natt på spa. Eller på spa, sova på hotell. Med spa. Och det tycker jag också går lite så här hand i hand med att prioritera mig själv. Att så här, kunna åka iväg och bara ha det nice. Alltså så här, komma hemifrån och bara få, ja men alltså, ha ett badkar. Alltså jag har ju badbomber. Eller jag har en badbomb från The Body Shop adventskalendern som jag hade. Och det är för att jag ger bort den andra badbomben. Man fick två, en har jag kvar men jag ska ge bort den andra. Det är... två stycken, jag tror att det är två stycken personer som, om jag fattat det rätt så är det två, som har gjort ett fankonto på Instagram, The Diva Fanpage. Och som tack så ska jag skänka, eller ja, ge bort produkterna från The Body Shop-kalendern som jag inte ska ha kvar. Så att ja, men jag har då en badbomb, så att liksom ha ett badkar på ett hotell, liksom kunna använda den och liksom så här riktigt bara ta det lugnt. Och som sagt, det här just att njuta av mitt eget sällskap. Att inte känna att jag är ensam för att jag har ingen. Utan kunna vara så här, ja men nu ska jag bara vara. Liksom, jag ska vara ensam för att ta hand om mig själv. Liksom. No, nobody but me can keep me safe. But I'm on my way. Så att det, och det tänker jag också att jag ska önska mig som så här födelsedagspresent. Att få en natt på hotell. Beroende på hur corona ser ut. Of course. Liksom, men... det är något som jag tänker. I sådana fall så skulle jag ju vlogga hela vistelsen såklart. Men ja, sova på hotell. Utan jag tycker att det här är ganska så bra nyårslöften. Faktiskt. Så klättra klättervägg, bli mer miljövänlig, bli frisk, prioritera mig själv, lära mig schack, lära mig gelénaglar, sova på hotell. Det här tyckte jag var bra nyårslöften faktiskt. Så jag flyttar nu pennan bort från nyårslöftena. För att jag gör ju så. Jag vet inte hur ni gör. Men jag tittar ju inte på de här nyårslöftena förrän står om ett år nu då. Eller jag kanske kikar på dem på nyårsafton. För att det är inte nyårsafton när jag spelar in det här. Så att jag kanske kikar på det då. Mina fötter har somnat så jag måste fälla ut dem. Men jag kanske tittar på det då liksom som ett så här. Okej, nu är det verkligen mina nyårslöften här. Men annars så tittar inte jag på dem. Utan jag vill mer se, har jag kommit ihåg dem? Har jag bara magiskt sett uppfyllt dem? Eller liksom, hur gick det för mig? Så att ja, vi får se om ett år om jag har uppfyllt något. Jag tror faktiskt att jag kommer att uppfylla största delen av de här faktiskt. Men ja, det var allt för den här videon. Nu ska jag försöka... nu börjar mina fötter vakna här. Jag ska försöka stänga av kameran utan att mina... Vad tycker ni om när fötter vaknar? Eller så här, fötter och ben vaknar? Tycker ni att det är en jätteäcklig känsla? Eller vad tycker ni?
Jag tycker att det känns vidrigt. Det är liksom sticker och killar under huden. Vi är strax tillbaka för ett avslut. Don't go anywhere. Okej, de är helt okej vakna nu, så att nu avslutar vi. Glöm inte, var dig själv, var unik, var diva, som det vore.